Hej och välkomna till kunskapsdag nummer 3 i projektet Bruk 2.0. Och välkomna till Bergslagen, Örebro län och Frövifors. En kulturmiljö som i högsta grad är levande och spännande. Bergslagen innehåller en mängd natur- och kulturmiljöer av det här slaget som lockar många besökare redan idag. Men vi som samarbetar i projektet är Örebro län, Dalarna och Västmanland. Vi är övertygade om att de här platserna har bättre potential och kan utvecklas och bli mer hållbara och locka ännu fler besökare. Dagens tema är berättelserna. Berättelserna, det är det som gör att de här platserna får kött och blod och blir levande och ännu mer spännande. Den som ska lotsa oss genom dagen, det är en person med stor erfarenhet på det här området. Hon heter Ulrika Nisser. Jobbar som projektledare i den del av projektet som jobbar i Dalarna. Hon jobbar med utveckling av världsarvet Falun. Hon har tidigare jobbat på Tillväxtverket med just platsutveckling. Så med denna sakkunniga ledning, det spännande temat berättelserna, så är jag övertygad om att det här kommer bli en spännande, inspirerande och bra dag. Välkomna! Idag ska vi höra mer om berättelsernas betydelse ur fyra perspektiv. Strategi, produktutveckling, tillgänglighet och entreprenörskap. Och det är de fyra byggstenar som behöver vara på plats för att vi ska kunna bedriva en hållbar platsutveckling. Hej och välkommen till Bruk 2.0 och projektets tredje kunskapsdag. Idag är vi i Örebro län, närmare bestämt på Frövifors pappersbruksmuseum. Håkan Seder, du är ju verksamhetsansvarig för Destination Bergslagen och också regional projektledare i det här projektet. Och Mikael Tideman, du är chef för pappersbruksmuseet här på Frövifors och vi sitter verkligen mitt i museet. Och det som är spännande med det här museet är att det ligger ju direkt anslutning till en pågående verksamhet, nämligen Billerud Korsnäs stora kartongfabrik. Ja, det stämmer bra. Och nu sitter vi här i maskinhallen som var, jag brukar benämna det som hjärtat i vår verksamhet. Det var ju här pappersbruket var igång då fram till 1980 när man startade upp nya kartongbruket som vi ligger vid foten av. Mm. Fantastiskt spännande att se hur man kan koppla ihop den historiska miljön med en modern industri som ligger liksom i framkant. Men jag tänkte Håkan, kan inte du börja berätta för oss vilka platser som ingår i projektet? Vi valde att försöka platsutveckla en bygd runt en sjö som heter Usken. Arbetsnamnet för det här landade i Underbara Usken, det vill säga bygden runt den här sjön. I ett kulturlandskap där det också finns massor med naturvärden, vandringsleder, cykelleder, naturreservat och det finns en jättefin bergsmansgård som heter Sigebohyttan. Då tar vi oss lite mer närmare Värmlandsgränsen och förflyttar oss till en plats strax utanför Grythyttan, mellan Grythyttan och Lokabrunn. Och det är ett naturreservat som heter Björskogsnäs, som är en gammal fingård, inte en by utan egentligen bara en byggnad med lite, ett hus med ett antal byggnader runt omkring. Det är ett naturreservat. Och naturreservatet sköts utav länsstyrelsen och egentligen var det mest känt för att det är dit man åker någon gång en vecka om året och spanar in guckuskog. Det är den platsen som vi då utifrån naturvärden och kulturvärden och andra värden som vi vill lägga in i det här. Det valde vi som den andra platsen. Mm. Så här har ni då två natursköna platser med en rik kulturhistoria. Och sen har vi då den tredje platsen, Frövifors. Varför valde ni Frövifors? Alltså Frövifors var på något vis nummer ett direkt. Det var inte ens en diskussion. De andra hade vi lite lottdragning om och skämtsamt. Men där fick vi motivera. Här var det kanske inte naturvärdena utan här var det liksom det unika med att den platsen som stannade upp här i början av 80-talet som vi hörde, som man har bevarat men också att ambitionen att bli något helt annat mer än ett pappersbruksmuseum. Och där såg vi ju möjligheten och vi såg ambitionen hos museipersonalen här då, Mikael blir mera
vad man egentligen vill göra med den här platsen och sätta fokus mer på pappret. Och vår roll känner att ja, vi sätter fokus på pappret men också berättar om vart pappret kommer ifrån. Materialet kommer från skogen. Och helt plötsligt hade vi tre olika platser med helt olika förutsättningar och helt olika samarbetspartners. Och då betyder det att ni har en viktig roll i att verkligen visa på möjligheterna. Vi brukar ju prata om det här, det viktiga huret. Det är så lätt att säga vad som ska göras, men hur ska vi göra? Och det handlar ju den här filmen väldigt mycket om. Vad spännande att höra. Och Mikael, du som då är en synnerligen involverad person i det här projektet. Vad gör du för reflektioner kring dels samarbetet med Håkan men också möjligheterna att utveckla Frövifors pappersbruksmuseum utifrån den historia som ni bygger er verksamhet på? Ja, men det betyder ju otroligt mycket. Jag brukar säga att nätverkande är verkligen A och O i en sån här verksamhet. En förhållandevis liten museiverksamhet. Vi ligger kanske inte... Vi ligger lite avsides. Vi ligger som ett ekomuseum här och bevarar en befintlig miljö. Och vi har väl lite grann, som Håkan var inne på också, känt att vi vill bredda och utveckla vår verksamhet. Alltså grunden är ju alltid vi som stiftelse att prata om kulturarvet här i Frövifors och bevarandet av den miljö som vi har vårt museum i. Men vi känner att det finns så mycket mer att berätta kring det här med pappret som material också. Vi känner att pappret är ett material som har verkligen har framtiden för sig också. Så det finns så mycket spännande aspekter på just att prata papper om det. Och det är det vi gör mycket inom vår verksamhet. Alltså både konstutställningar, vi kan prata historiskt om pappret. I år har vi gjort det i en utställning som handlar om tapetens historia bland annat. Och vi känner det att det finns mycket att berätta och i allt det här berättandet så är pedagogiken ett otroligt viktigt medel för oss också. Att nå dels en ny publik men även att utvecklas så att barnen ska ha tillgänglighet till det materialet vi presenterar här. De berättelser vi berättar här på platsen. Och där har ni tankar just kring barnen som målgrupp, eller hur? Ja, men så är det ju absolut. Och det blir också det här immateriella kulturarvet som vi också berättar om kring det här med pappret och just förståelse kring pappret som material och hur blir pappret till från skog till färdig pappersprodukt eller vad vi nu ska benämna det som. Viktigt är det här projektet för den fortsatta utvecklingen i Bergslagen när det gäller just att utveckla Bergslagens besöksmål och platser och Bergslagen som destination? Vi har faktiskt redan börjat diskutera i våran lilla destination som handlar om Nora, Lindesberg, Kopparberg och Hällefors Grythyttan att det här är nog ett bra sätt att jobba vidare med för att utveckla destinationen Bergslagen. För den lokala platsutvecklingen måste till för att lyfta en hel destination. Och vi tror att det här är ett arbetssätt som vi faktiskt kan ta med oss in i framtiden. Så för redan nu efter 1,5 år så ser vi hur vi lägger lite tid, jobbar lokalt, fokuserar istället för bara tänka ovanifrån på något vänster eller uppifrån. Och jag tror att vi är nästan enade om i vår destination att det är så här vi vill jobba de kommande åren för att utveckla destinationen Bergslagen. För vi kan ju inte utvecklas om inte platserna utvecklas. Så att det är egentligen ganska basic, men man får inte glömma av platserna. Utan det är egentligen de som är motorerna för en destination att utvecklas. Och då är vi tillbaka till vikten av att ha duktiga entreprenörer som kan och vill. Och för att de ska kunna och vilja så behövs det ett stödsystem. Och det har vi sett idag just med att länsstyrelsen och regionen finns med och bygger de här förutsättningarna. Och jag tror att stödsystemet kan ibland vara att man samordnar vad det gäller ekonomiska medel. Men som vi också pratar med Mikael om så kan det också vara att man är med som ett bollplank. Man kommer in med andra synpunkter. Och sen de här platserna, de här bruk 2.0-platserna kan ju liksom utvecklas ihop tillsammans. Och kan vi gå från 3 till kanske 6 platser till 9 och sen... Då har vi helt plötsligt fyllt den här destinationen med saker som puttrar och det händer grejer om man börjar prata med varandra över kommun- och länsgränser. Så då tror jag faktiskt, det känns som att det är en tråd som vi ska jobba vidare med. Roligt, det märks att ni har en bra lösning här. Så
Det ska bli roligt att följa er i framtiden, för det är ju framtiden vi pratar om. Det är framtiden vi pratar om. Var ska vi vara? Nu ska vi få se en film om Björskogsnäs, en av de tre platserna som ingår i Bruk 2.0 i Örebro län. Björskogsnäs är ett bra exempel på hur natur- och kulturvärlden blir en utgångspunkt för platsens berättelser. Välkommen till Björskogsnäs! Ni kanske känner igen huset från Sommar med Ernst. Här brukar ornitologerna i Hällefors sälja fika på somrarna också. Nu är vi i naturreservatet Björskogsnäs och det förvaltas av Länsstyrelsen i Örebro. Men marken och byggnaderna, de ägs av Hällefors kommun. Här finns en del spännande hus i den här lilla byn. Bland annat två stycken såna här loftbodar som är väldigt vackra. Den här byn Björskogsnäs, den har varit bebodd sedan slutet på 1500-talet. Så markerna runt omkring här, de har ju varit brukade i flera hundra år. Nu sitter vi här i en ruin efter en gammal lagård. Idag använder vi den på ett helt annat sätt än man gjorde förr i tiden. Man kan slå sig ner här och fika och njuta av utsikten. Den är lite luggsliten så här i slutet på september. Det här är naturreservatet Björskogsnäs stora stjärna, Guckoskorn. Sveriges största orkidé. När jag räknade guckoskorna i år så var det fler än 5000 stycken här. Och det är absolut rikaste lokalen vi har i Örebro län. Vill man se den i full blom, då ska man vara här i juni. Runt nationaldagen brukar det vara som bäst. Och då brukar det vara mycket folk som rör sig här i ängarna och vill fotografera den här vackra orkidén. Och anledningen till att den finns här i Björskogsnäs är ju att det är, vi har de här slåtterängarna med lång kontinuitet. Och det ska jag berätta lite mer om nu. Många av växterna och djuren här i Björskogsnäs är beroende av att det är någon typ av hävd. Och här i de här ängarna så har vi slåtter varje år i slutet på sommaren. Där vi skär av växterna och tar bort höet härifrån. I andra delar så har vi djur, det är kossor som går och betar. Det är väldigt vackert med de här ängarna som sluttar ner mot sjön Torvarpen. Vi är ju på en udde i sjön Torvarpen. Vi går ner och kikar. Det är väldigt speciell geologi här på Björskogsnäs och det ser man när man kommer ner hit till stranden. Det är sån här lättvittrad kalkberggrund här som är rester av en jättegammal bergskedja. Och den här kalken har också stor betydelse för att det är så rik flora här uppe och så mycket lövträd i skogen. Ja, man ser många spår efter människan här och människan har stor betydelse för hur det ser ut i Björskogsnäs. Det ser man inte minst vid det här kalkbrottet där man har brutit kalk för järnframställning. Det finns rester av en gammal kalkugn här borta också. Det finns mycket att berätta om här i Björskogsnäs och mycket att se. Det har vi sett under den här vandringen vi har gjort idag. Och det här skulle vi vilja förmedla bättre till besökarna. Bland annat genom att utveckla informationen med skyltar och ljudinformation och kanske annat. Den här helheten med gården och med den värdefulla naturen är väldigt speciell och viktig. Vi får se hur det utvecklar sig framöver. För vem och varför berättar vi om platser ur ett kulturmiljöperspektiv? Nu ska vi få lyssna på Mia Geijer som är antikvarie på kulturmiljöenheten på Länsstyrelsen i Örebro län. I Bruk 2.0 så pratar vi ju mycket om vikten av ett hållbart resande, men vi måste också prata om hållbara berättelser. Jag jobbar ju en statlig myndighet på Länsstyrelsen där vi har mål för kulturmiljöarbetet. Och det handlar om att skapa ett hållbart samhälle. Just med kulturmiljövårdens arbete så handlar det också om att skapa platser som bevaras, används och utvecklas. Vi gör det här för att människor ska känna sig delaktiga i kulturarvet och kanske det viktigaste av allt när det gäller berättelser, att man känner sig inkluderad i berättelserna. Och att de här berättelserna är ju faktiskt en källa till kunskap och upplevelser i kulturlandskapet när vi rör oss i landskapet och besöker platser. Och därför så är det viktigt också att vi har en helhetssyn på landskapet. Vad finns det för berättelser som vi kan lyfta? Och vilka berättelser vi berättar om, det handlar ju väldigt mycket om vad jag har för uppdrag, för syfte, för mål. Om jag är en entreprenör så har jag en annan typ av syfte än om jag är en museitjänsteman som ska berätta en konkret historia.
Det är viktigt att ha klart för sig hur vi berättar om platser. Och en utgångspunkt kan ju vara vad man har för uppdrag eller för strategier. Om jag har en vision, en affärsplan till exempel. Och då har jag ju också specifikt syfte med att berätta. Tänk igenom vad syftet är. Och jag tycker också att det är viktigt att vara tydlig med vilken roll jag som berättar har. Har jag ett företag där jag har en produkt som jag vill sälja, eller är jag en museitjänsteman som har ett pedagogiskt uppdrag att förmedla? Och därför är det också väldigt viktigt att jag är tydlig som avsändare. Vem är jag som berättar? Men en berättelse handlar ju inte bara om mig som berättar. Det är så mycket mer. Vad är egentligen en berättelse? Ja, tittar vi i Wikipedia så står det ungefär att en berättelse det är en framställning av ett händelseförlopp. Ofta i kronologisk ordning, men inte alltid. Det ofta bygger det på en sanning, men inte alltid. Tittar vi sen vidare i Svenska Akademins ordbok, då hittar jag en beskrivning av berättelse som jag tyckte var passat ganska bra idag. Det är en man som heter Carl Edvard Kindblad som var författare av bland annat skolböcker. Och han skrev att historiska händelser gör mesta intryck på de unga sinnen om de framställs i berättelseform. Och det är just detta, att göra intryck på våra sinnen, som är poängen med att vi berättar. Det är inte fakta, utan det är en meningsskapande berättelse. I kulturmiljövården så berättar vi ju ofta ur en ganska etablerad form, ungefär samma berättelse. Vi börjar i forntiden, vi pratar om kyrkorna, vi pratar om byggnadsskicket, om arkitekturen. Och inom naturvården pratar man ju kanske ofta om växterna, om ekosystemen och så vidare. Men det är lätt att fastna i de här etablerade traditionerna. På Länsstyrelsen har vi därför jobbat tillsammans med att kritiskt titta på vad är det vi som statliga myndigheter gör när vi berättar. Och vi har tagit fram en checklista för hur vi kan tänka normkritiskt kring berättelser. Inte bara i form av genus och etnicitet i sådana saker, utan faktiskt kanske mer också om vad är det för ord vi använder när vi berättar? Vem berättar vi för? Döljer vi berättelser genom att välja någonting specifikt? Och är det så att vi kan hitta fler berättelser som gör att fler känner sig delaktiga? Och då kan man ju fråga sig, vad är en bra berättelse överhuvudtaget? Jag tycker att en bra berättelse oftast är autentisk. Och poängen med att berätta om berättelser i kulturmiljön, det är ju inte bara att det faktiskt har hänt någonting, utan att där finns landskapet och platserna, där finns bebyggelsen, naturen och så vidare, så kan bekräfta min berättelse genom att jag kan se det på plats och jag kan besöka det. En bra berättelse kommunicerar fakta, men den gör fakta till mening, någonting som kanske till och med berör. En bra berättelse är som sagt ofta sann, men det kanske inte är hela sanningen. Kanske är det till och med så att en berättelse blir bättre om den jag berättar för själv får fundera lite grann på om det fanns någonting mer i det här. Och kanske till och med spinna vidare, fantisera eller kanske till och med vill komma tillbaka och besöka platsen en gång till. Men framförallt så tycker jag att en riktigt bra berättelse, det är någonting som ger min vardag, som mottagarens vardag, en djupare mening, en djupare förståelse kanske av ett historiskt förlopp, men i allra bästa fall till och med av en persons, eller vad jag befinner mig i världen. Varför lever jag i ett samhälle som ser ut som det gör? Kan vi skapa sådana berättelser? Då har vi kommit långt. Det är viktigt att tänka på vad vi berättar. En utgångspunkt när jag skapar en berättelse om en plats som jag vill utveckla handlar ju definitivt om vad som har hänt på den här platsen. Vad är det som gör den här platsen speciell? Och vad är det för någonting som jag vill när jag berättar om platsen att besökaren ska ta med sig hem och kanske fundera på i alla fall en nära framtid, och kanske till och med fundera på så mycket så att man vill komma tillbaka igen. Om vi är många som jobbar med en plats, då är det ju bra att vi har en gemensam syn kring vad det är för berättelse som vi ska förmedla. Delar vi den här berättelsen? Känner alla engagemang för den berättelsen? Och har vi ungefär samma sätt att förmedla den på?
Men det är också bra att lyssna på vad andra berättar. Det kan ju vara så att vi tillsammans bildar en större berättelse. Men vi kan ju också riskera att vi berättar samma berättelse som alla andra. Och det kan ju vara så att genom att jag berättar historien om en specifik plats och kopplar den till en större historia så stärker vi varandras historier inom en destination. Det kan ju just av den orsaken också vara så att jag inte behöver berätta allting om min plats, utan vi kan vara så att någon annan berättar någonting om den stora berättelsen om min plats. Och de här många berättelserna blir viktiga tillsammans. Det är egentligen det som vi vill i Bruk 2, att de olika platserna tillsammans ger bilden av det varierande industrilandskapet här i Bergslagen. När vi berättar kan vi också vara medvetna om hur vi berättar. Vad har vi till exempel för målgrupp? Kommer ni ihåg Karl-Edvard Kindblad som jag berättade om i början, han som skrev historieböcker? Han skrev dem för skolklasser och gemene man. Han hade en tydlig målgrupp och det behöver vi ha, för det bidrar till att vi kan välja vilka verktyg, vilken berättelse jag väljer eller vilken berättelseteknik jag väljer att förmedla min berättelse med. Jag tycker ju också med tanke på mitt uppdrag från Länsstyrelsens sida att vi ska vara inkluderade, att det är viktigt att man tänker efter, har jag lämnat någon utanför genom att jag har skapat en berättelse som jag har gjort? Det kan ju vara så att om jag berättar på ett annat sätt så kan jag inkludera fler. Och är jag entreprenör kanske jag till och med kan locka fler kunder genom att kunna inkludera fler i en berättelse. Det är lätt hänt när man ska berätta någonting att man berättar om hur djup en gruva är, hur högt är vattenhjulen, hur många arbetare fanns det på den här hyttan eller vilka män var det som uppfann maskinerna som vi använde i den här produktionen. Det där är fakta. En berättelse, det är som jag sa i början, någonting som skapar mening. Något som skapar mening av fakta, och det tycker jag att det är viktigt att vi tar fasta på. Och inte bara mening, utan kanske till och med att vi kan hitta en beröringspunkt med de som besöker oss. Hur hittar vi den mänskliga dimensionen i berättelsen? Och genom att hitta den mänskliga dimensionen, då kan ju vi hoppas på att fler känner sig delaktiga i våra berättelser om Bergslagen. Till slut, det går inte att säga att det finns en berättelse som är sann för alltid. Det är faktiskt så att nästan alla platser rymmer väldigt många olika berättelser. Och alla berättelser kan ju vara lika betydelsefulla. Men som entreprenör, som avsändare, som tjänsteman så måste jag ibland välja bland historierna. Och då måste jag göra det medvetet. Men jag måste också vara medveten om att det finns ingen som har monopol varken på berättelserna eller att berätta. Det kan vara en annan aktör som verkar på samma plats som berättar en annan historia. Det är helt okej. Det kan till och med vara så som jag sa förut, att tillsammans så stärker vi ju platsens berättelse. Och var och en väljer ju berättelse utifrån både avsändare och målgrupp. En sak som kanske är lite intressant om man, särskilt som jag, jobbar mycket med äldre företeelser och forskar i arkiv, det är att fundera över vad är intressant idag och vad var intressant för att berätta om. Men det kanske inte är det som är intressant i framtiden. Och just därför är det också viktigt att säga att det inte finns en enda berättelse om en plats, att erkänna det. För det kan vara en helt annan berättelse som är mer intressant imorgon. Och allra sist så tror jag att det är så att genom att vi berättar om hur det var förr kan skapa mening för oss som lever idag. Men det kan också skapa en riktning för att söka efter framtiden i Bergslagen. Nu ska vi få lyssna på Anders Sjöman, kommunikationschef på Centrum för näringslivshistoria. Anders ska berätta för oss hur man kan använda berättelser som ett strategiskt verktyg för att utveckla en plats. Jag heter Anders Sjöman, jag är kommunikationschef på Centrum för näringslivshistoria. Och Gustav Mahlers citat återkommer vi ofta till i vårt arbete. För när vi hjälper verksamheter att berätta deras historia så handlar det inte om att
hitta de gamla roliga anekdoterna. Det handlar om att hitta de talande exemplen, de bärande berättelserna som ger oss kraft för det vi jobbar med idag. Och det här gäller lika mycket när man pratar om en kulturmiljö eller en kulturplats. Så därför har jag blivit ombedd att spela in den här filmen och prata lite kort om hur vi ser på det vi kallar för strategiskt historiebruk. Kort bara om oss på Centrum för näringslivshistoria. Så tar vi hand om företags och verksamheters historiska material. Det handlar om bilder, protokoll, korrespondens, projektplaner, extern kommunikation, kundtidningar, interntidningar, extranät, webbar och så vidare. Allt som visar vad ett företag eller en verksamhet har gjort under sin levnad. När man går in i arkiven så hittar man ju alla dessa berättelser, och att aktivt sedan använda dem, det är det vi kallar för historiebruk. Vi har till och med tagit fram vår egen lilla definition av vad historiebruk är. Vi ser på det som att när en verksamhet aktivt arbetar med sin egen autentiska berättelse eller sitt historiska sammanhang för att utveckla verksamheten, då är det strategiskt historiebruk. Och det är några ord där som är fetstilade och extra viktiga för oss aktivt, för att man verkligen vill använda sin historia, man inte bara låter den ligga där. Autentisk, för det är inget hittepå, vi jobbar utifrån verifierbart källmaterial, sakliga historier. Och sen gör man ju det av ett skäl, oftast för att utveckla verksamheten. Så i vår syn på strategiskt historiebruk, som jag ska gå igenom kort, 6 stycken steg, så är det ju ett sjunde steg, eller ett underliggande steg, som alltid finns där och som är självklart när vi jobbar med all sorts historieberättande eller all sorts kommunikation, all sorts platsutveckling som bygger på historia. Och den är ju självklart, vem är det vi berättar för och varför? Hårdraget, när vi pratar med företag, så kan man ibland tänka sig att det är, vem är det vi försöker övertala och övertyga till att göra vad? Men i allt detta kring historiebruk, bara man har koll på vem det är man pratar till och varför, så brukar det mesta falla på plats efteråt. Och de 6 steg kring historiebruk som vi brukar följa bygger alla på detta. Våra 6 steg grupperas i två grupper. Så de första 3 stegen handlar om perspektivet och skälen till att man använder sin historia. De sista 3 stegen handlar om det praktiska arbetet, ett genomförare. Så kort under några minuter så kommer här våra 6 steg kring historiebruk. Det första är att vi tycker om att säga att historien är din bevisföring för dagens satsningar. När folk frågar varför ska vi lyssna på den här historien, varför ska vi tänka kring det som har hänt förut på den här platsen, så är det ju för att det är intressant idag utifrån dagens frågeställningar. Så historien är det som ger dig tyngd i när du försöker förklara nutiden. Det gäller väldigt mycket för verksamheter, det gäller lika mycket för platser. Det andra anslaget när man ska jobba med historia kanske är lite motstridigt att tänka sig först, men vi tycker om att börja med framtiden innan vi sen börjar jobba oss bakåt. Och det är en syster till den första skälet. Det handlar ju om att framtiden, det vi satsar på idag, de utvecklingssteg vi vill ta nu, vi vill jobba bakåt för att hitta de rottrådar som har med den satsningen att göra. Och kanske välja bort de rottrådar som inte riktigt speglar eller kontrasterar eller fördjupar bilden av vad vi vill göra idag. Det handlar inte om att välja gottebitarna ur historien, men det handlar om att fokusera på det som verkligen är intressant, givet vad vi pratar om idag. Och det tredje skälet, det handlar om att inte fastna i den egna lilla navelskådande historieskrivandet. Utan det handlar om att prata om varför har vi funnits, varför har vi varit viktiga, varför var vi nyttiga på den här platsen, i den här verksamheten. Vad var det vi bidrog med som gjorde att vi är viktiga och vår historia är värd att berätta. Berättar man om vad man har bidragit med, så brukar ganska ofta och automatiskt den egna verksamhetens utveckling ändå komma med. Men perspektivskiftet gör att det blir intressant. Och bara för att ge ett litet exempel på vad det där perspektivskiftet kan hjälpa med, så brukar vi jobba med vad vi kallar för portalmeningar. Där vi brukar säga att historien om verksamheten X är egentligen historien om
och så ger vi det större perspektivet. Så låt mig ta ett exempel. Krigsflygfält 16 mellan Karlskoga och Karlstad är ett gammalt krigsflygfält. Ett av de många som byggdes i Sverige under andra världskriget, men det enda som finns kvar i bevarat skick. Man kan besöka det. Det finns kvar flygplansbarackerna och några installationer från luftvärn. Vissa flygplan kommer dit ibland och rullas ut. Och vad är då historien om krigsflygfält 16 i ett sånt här perspektiv? Jag vet inte, men man kan tänka sig lite olika varianter. Man skulle kunna tänka sig att historien om krigsflygfält 16 är egentligen historien om flygplanen och flygvapnet. Det blir en väldigt militärt inriktad historia, om det är det man väljer och vill berätta, givet vilka man tycker sig vilja komma till den platsen. Eller kanske det är historien om militär upprustning, fortfarande ganska militär inriktad historia. Men kan man göra den historien ännu större, ännu mer relevant, så att man inte bara lockar folk som är flygplansintresserade eller militärintresserade till platsen? Ja, kanske om man säger att det här är historien om ett land i beredskap. För runt krigsflygfält 16 så handlade det lika mycket om skogsägarna som var tvungna att tvångsinlösa. Det är deras mark tvångsinlöstes av staten, för staten behövde marken. Det handlar om alla de människor i omkringliggande orter som åkte dit och hjälpte till. Det handlar om var alla de beväringar som förlades där, var de skulle bo om kvällarna och fick inhysas i bondgårdar runt omkring. Det är ett helt samhälle som kommer i beredskap. Och jag skulle väl kanske tycka att den sista är den intressantare perspektivet. Hur hela landet gick i beredskap. Så det var kort om portalmeningar och utifrån de här tre perspektiven. Så låt oss bara kort sen avsluta. För sätter man de där första tre och sätter en portalmening, då brukar vi tycka att då har vi det mesta klart för oss. Sen handlar det ju bara om att göra det. Och de sista, det praktiska arbetet, de tre stegen som vi brukar säga ingår där, är ju först att skapa sig en historisk översikt. Att snabbt sätta ihop det man tycker är viktiga nedslag i historien. Stort och smått. Vi brukar göra det i ett Excel-ark. Men man kan göra det på många sätt. Se bara till att fånga alla olika händelser, skeenden, det lilla och det stora, och dokumentera det. När man sen berättar historien så kommer man inte använda allting. Men då har vi i alla fall underlaget och bruttolistan klar för oss. När vi har den där översikten, ja, men då väljer vi ut de mest talande, de verkligt bärande berättelserna. De som vi verkligen tycker ska finnas i det som vi sen gör. Och har vi gjort de första tre stegen rätt, då har vi sen ganska lätt för oss att känna igen vilka berättelser som är de mest talande eller verkligt bärande. Och sen när man har gjort det, då handlar det ju bara om att paketera dem. Gör den utställning, bygg de platsspecifika lösningarna som ni ska ha, bygg de rumsberättelser som behövs, komplettera med de plakat eller små skyltar som behövs, hitta på de virtual reality glasögonen ni ska ha på er när man kommer till platsen, kör augmented reality, vad man än vill, se bara till att de lösningar man gör då innehåller de här bärande berättelserna. Och det här kort är hur vi ser på strategiskt historiebruk. Och de sex steg vi följer i vår värld på Centrum för näringslivshistoria jobbar vi ju mest med verksamheter och organisationer. Men det här är lika applicerbart, tycker vi, på platser och kulturplatser. Och när man har gjort de här sex stegen, ja, men då kan man ju alltid komma tillbaka och fråga sig själv igen. Men vad jag försökte berätta för? Och varför? Och se att det man kom fram till verkligen matchar. Vi brukar göra det här i snabba små iterativa loopar. Så att man jobbar sig igenom och säger, det var nog de här vi tänkte att vi skulle prata till. Och då blev det de här berättelserna. Stämmer det? Ja, men vi kan testa de här typen av berättelserna. Skulle de locka någon annan publik? Så man kan ju även vända lite på det. Historiebruk är ett ständigt skördande av berättelser. Av källmaterial, ett omsättande av berättelser. Så den här steampunk-influerade illustrationen brukar vi ofta återkomma till själva när vi tänker kring hur vi jobbar. Med detta vill jag tacka för mig. Om du har några frågor så hör gärna av dig. Tack! Nu är
vi på plats i Bredsjö för att träffa två entreprenörer som utvecklar verksamheter på platser där de bor och där de tar vara på platsernas unika natur- och kulturhistoria för att stärka sin egen produkt och produktutvecklingen, men också stärka platsen som besöksmål med hjälp av de historier som finns här. Och det är Märta Westling. Ja. Du bor i Julsjö och driver företaget Julsjö 103. Ja. Och det är Sara Staffare som tillsammans med sin familj driver Bredsjö mjölkfår. Ja, precis. Varmt välkomna hit. Tack. Den här filmen handlar ju just om platsens betydelse och platsens historia och hur man kan använda det när man utvecklar sin verksamhet. Och när man också utvecklar en plats attraktivitet. Upplever ni att det finns någon koppling mellan de platser där ni bor och de produkter ni har utvecklat? Jo, men det är klart att det gör. Vi är ju i en gammal järnbrukstrakt och vår verksamhet är på Bredsjöbruks jordbruksdel. Sen har man inte haft mjölkfår här förrän på slutet på 80-talet. Men vi har ju anpassat våran verksamhet efter platsen kan man ju säga. Just det. Och gör en ost som passar på den här platsen utan att det finns en osthistoria här. Men det blir ju att knyta samman historia med framtid och utveckla vidare i förändring hela tiden. Eller hur? Och Märta? Bageri är ju väldigt platsanknutet i det att vi är ju beroende av platsen för att skapa bageriet. Alltså, våra kunder och platsen där vi verkar på. Vi kan ju inte skicka våra bröd särskilt långt. Det är ju en dagsfärsk vara. Och där skiljer ju det sig mycket beroende på vilken produkt man producerar. Alltså, om man tittar på en ost så har det ju mycket det här att det är terroiren, det är källaren där osten lagras som har en viss kultur. Jag tror mest att jag har introducerat en surdisk kultur som sitter i våra väggar. Även om huset är från 1600-talet, det är ju ett av de första gästgiverierna i trakten. Så är ju vi mer beroende av platsen i form av den kultur som skapas av oss som bor där. Mm. Upplever ni då att de här platserna som ni verkar på, att de gör era produkter speciella och unika, att det går att berätta en historia om dem istället för att de bara skulle vara var som helst i ett nybyggt, i ditt fall, bageri, ett industriområde i en stad? För oss så var det mycket så att när vi kom till Julsjö så kom vi ju dit. Ingen av oss har ju någon anknytning till bygden. Och vi kom dit och såg att det var en vacker plats. Mm. Och vi var på väg att starta familj och vi visste att vi ville verka på en plats där vi hade en anknytning till. Och skapa en vardag för våra barn att växa upp i. Och där blev ju bageriet ett sätt att skapa vardagen för vår familj. Mm. Och när man då kommer till oss så kommer man hem till oss. Mm. Det är ju Julsjön 3, det är ju både ett bageri men det är också ett hem och en adress och ett ställe att mötas på. Och det är klart att vi använder det som en del av att sälja våra produkter. Man skulle ju aldrig åka ut i ingenstans kanske bara för att köpa ett bröd. Och just för att komma åt både till att köpa era produkter men också uppleva platsen. Ja, och det hänger ju ihop, tänker jag, eftersom ett bageri är en plats. Precis, och det är väl likadant här att folk kommer från ganska långt ifrån för att då uppleva platsen där de här berömda Bredsjöostarna faktiskt kommer ifrån. Jo, men det blir ju så att ofta, man vill ju på något vis ha en historia bakom och man vill gärna titta hur det funkar. Liksom. Mm. Och det är väl både platsen, alltså det är precis som där, vi har ju aldrig testat att göra våran ost någon annanstans. Även om jag ibland kanske slänger upp en ost i vårt andra hus och tänker att undra hur den blir när den ligger i kylskåpet där. Ja. Och det betyder ju att det här är ju en del av historien då, platsen. Ni väver ju in platserna där ni är. Ser ni att det är någonting ni skulle kunna utveckla mer i er egen produktutveckling, det här just historierna på platsen? Alltså jag försöker ju lyfta mycket av alltså känslan av att komma till våran plats. Mm. Så att det inte bara är att komma och köpa en viss produkt. Nej. Utan att du kommer och upplever en dag hos oss. Eller en morgon hos oss. Ja. Eller liksom att det är, och att man, när jag skriver om
när jag lägger upp morgonens inlägg eller så, så brukar det vara liksom välkommen till bygden eller välkommen till Julsjö. Att det inte bara är till kassan där du köper ditt bröd. Nej, utan liksom att, att man känner sig delaktig i någonting som, som för de flesta är lite annorlunda. För det är tyvärr en avfolkningsbygd. Så det är inte så många som bor här, vet du, men att känslan att komma till en viss plats, tror jag. Den kan man lyfta mer och mer. De här platserna har ju unika natur- och kulturvärden just för att det är gamla hyttplatser. Vilket har påverkat naturen runt omkring med bete, med skogsbruk etc. Känner ni att genom era verksamheter så kan ni hålla de här markerna liksom öppna och levande och att det inte växer igen? Att man faktiskt kommer hit och går in i en historisk miljö och att den finns kvar? Bland annat tack vare att ni verkar på platserna och att ni kan använda det här och se till att fler upptäcker skönhetsvärdena och kulturhistorien och industrihistorien och att ni kan vara en ingång till det. Ja, alltså jag köper ju mest in råvaror som andra producerar. Men det är ju bland annat osten som håller det här landskapet öppet som vi jobbar med. Det är ett ganska stort arbete med att bevara ett öppet landskap. Mm. Och det är ju något som verkligen minskar i Sverige överallt. Och speciellt i småskaligt och ekologiskt. Så att det tycker jag att vi gör en väldigt bevarande insats i att ha kvar Bredsjö som ett öppet litet brukssamhälle. Sen är vi, kanske inte vi, men jag tycker att man har i de här trakterna varit väldigt dåliga på att berätta historien som vi faktiskt bygger på. Men det kanske vi ser nu framåt att man bara kan bli bättre. Ja, alltså Julsjö där vi har vårt gästgiveri, det var inte naturvärde, men det var ju ett kulturvärde i det att det är ju ett av de äldsta gästgiverierna i trakten. 1640 byggdes vårt hus och grunden är ju kvar därifrån. Så det är ju timrades om på 1700-talet och det är ju en logistisk utmaning att driva ett bageri i ett 1700-tals timmerhus med grund från ännu äldre, men det blir ju en vacker plats. Som besökarna uppskattar, som är tillgängliga. Då ska vi sammanfatta den här dagen och den här filmen. Och till min hjälp har jag gäster. Välkommen hit, Linda Gustafsson. Tack. Utvecklingsledare för turism på Region Örebro län. Välkommen tillbaka Mia, dig lyssnade vi på för ett tag sedan. Du är på Länsstyrelsen. Håkan, nu sitter du här i rollen som regional projektledare för Bruk 2.0 i Örebro län. Och Birgitta Wahlberg, du är ju konsult och jobbar tillsammans med projektledarna i Örebro län och Västmanlands län. Just det. Varmt välkomna. Tack. Vi ska behålla den röda tråden, nämligen varför och hur kan vi använda berättelserna i vår plats, affärs- och produktutveckling. Men jag tänkte börja bara med att höra, Mia, du är ju på Länsstyrelsen. All platsutveckling utgår ifrån en samverkan och ett samarbete mellan de parterna som ska vara med och utveckla de här miljöerna. Så vad är Länsstyrelsens roll? Vår roll utgår ju väldigt mycket från vårt uppdrag i kulturmiljövården att bevara och utveckla och verka för att miljöer används. Och vi har inte resurser eller kompetens själva att göra det. Så därför så bygger det ju faktiskt på att vi skapar nätverk för att vi ska få en utveckling på platserna där vi kanske då står mer för bevarandet och kanske också kunskapsinnehåll. Men det är en förutsättning att vi hittar då nätverk att utveckla och det är också därför vi har engagerat oss i att driva den här typen av projekt. Spännande. Och Linda, du företräder ju regionen i det här och ni arbetar ju numera aktivt med besöksnäringsutveckling. Ja. Berätta. Ja, vi har ju också som sagt var ett uppdrag. Det ska handla om tillväxt och attraktivitet. Vi har den samordnande rollen och går nu in i ett nytt arbetssätt. Ja, vi ska samordna kommunerna. Vi är 12 kommuner i vårt län. Så vi kommer vara en del av turismutvecklingen och både strategiskt och operativa frågor. Sen kommer vi också tillsammans med Länsstyrelsen och fler stödfrämjare i länet
arbeta ut efter en grupp där vi kommer också titta på frågorna om turismutveckling ut mot våra företag. Men det som är roligt och viktigt och också nytt i den här processen är att vi ska lyfta och titta på företagens behov. Och ut efter det så ska vi försöka då samverka och se vilka frågor som är viktiga som vi ska försöka titta både strategiskt och operativt på. Vad spännande. Man kan säga att ni är ju förutsättningsskapare. Länsstyrelsen är ju den nationella statliga nivån. Regionen och regionala nivån. Så det låter ju väldigt bra det här nu att ni bygger en brygga mellan er och hittar ert samspel. Birgitta, du är ju konsult och jobbar framförallt på den strategiska nivån när det gäller att hålla ihop projektet. Mm. Och du jobbar ju tillsammans med Håkan. Just det. Men dina reflektioner kring just det här behovet av samverkan? Det är jätteviktigt att man har en samverkan på nationell och regional och lokal nivå tillsammans. Och vi har gjort det här projektet. Jag jobbar ju övergripande strategiskt, alltså hur vi ska utveckla de här platserna. Medan Håkan här jobbar ju då på en regional och lokal nivå. Och det är också väldigt bra i och med att Håkan redan har de här nätverken. Så projektet behöver inte själva gå in och skapa nätverken utan de finns redan på plats. Och det ser jag som en väldigt bra sak just i det här projektet, att man har hela vägen ner till det lokala och att man inte startar nya nätverk utan man bara fortsätter med de nätverk som redan finns. Och Håkan, hur ser du på samarbetet och nyttan av det här projektet? Vi har ju stor nytta, eller destinationen, platsen har stor nytta för att det finns så många intressenter i det här. Både uppifrån och nerifrån, och vi gör ju som Birgitta var inne på, det här med att vi har nätverken men vi har kanske inte jobbat på det här sättet fokuserat på de platser. Och då vi har skapat nya nätverk fast vi har nätverket redan på plats. Vi har inte liksom börjat sålt in oss i det arbete som vi finns redan där. Och vi har kunnat gräva lite djupare för att nå resultat. Så att, vi tycker det har varit ett otroligt bra sätt att jobba. Vad spännande, vad bra. Det känns ju som att ni bygger en kedja som hänger ihop här. Och det är ju det vi behöver göra. Och jag tänkte just det här med att affärs- och produktutveckla utifrån en plats, kultur och naturvärden. Om vi då går tillbaka till dagens tema, just det här med att lyfta fram berättelserna. Om vi bara tänker högt kring huret, har ni några inspel kring vad som är liksom både utmaningar och möjligheter i när vi just ska arbeta med berättelserna och hur vi ska lyfta fram dem? Jag ser väldigt mycket just den här strategiska, hur vi ska utveckla platserna och hur man kan använda historien. Men istället för att fokusera på historien först så kan man lyfta sig, vad vill vi idag och vad vill vi komma i framtiden? För det är det lite grann strategi handlar om, eller det är det strategi handlar om. Och då är det väldigt bra att man kan ta till hjälp historien. Vad har funnits tidigare? Vad kan vi ta med oss in i nutid och i framtid? Så jobbar ju vi väldigt mycket i vårt projekt. Och det tycker jag är väldigt bra. För då har man liksom lite mer fokus på framtid och tillväxt. Och det är kanske det som har varit det mest spännande. Vi har inte bara berättat historien om platsen. Utan att vad kan platsens historia innebära i nästa steg framöver. Så att, och det är ett nytt tänk tror jag. Man märker ju också, tänker jag, utifrån ett besökarperspektiv att man blir ju väldigt digital eller i kataloger och man liksom ser ju en plats, någon berättar någonting om en plats redan som ett första intryck. Mm. Och hur fortsätter man den här resan sen? Mm. Alltså vi beslutar oss ju ganska snabbt på en känsla när vi ska besöka någonting. Mm. Men när vi besöker så får vi också med oss en känsla hem sen som förhoppningsvis ska längta oss tillbaka till den här platsen eller till platser runt omkring, det här med samverkan, att vi försöker då jacka i varandra. Och en sak jag funderar på, vi är ju helt överens om hur viktiga berättelserna är och att det är kanske ett av våra mest strategiska verktyg för att ge liksom en känsla för platsen och verkligen få skapa fler dimensioner. Så hur ska vi då hjälpas åt för att öka förståelsen och kunskapen om berättelserna i historia och få fler då att ta del av platsernas historia på ett bra sätt. Vad är det vi behöver göra? Handlar det om pedagogiska grepp eller handlar det om ökad kunskap om platsernas historia i sig? Eller var börjar vi någonstans? Är det någonting ni har funderat på?
Jag tror att man måste ha en gemensam samsyn. Vart ska vi någonstans? Och det är ju att sätta en vision, kanske ibland är lite för stort ord att använda, men en gemensam målbild. Och den där målbilden tror jag måste någonstans komma från den historien som platsen har. Och det är där, om man börjar där, då är alla liksom med, jo men det är den här. Och då kan man kratta ner det här, de här berättelserna i produktutveckling eller tillgänglighet, i allting som de delar som man måste få till för att få en hållbar platsutveckling. Så jag använder historien jättemycket just i det här strategiska arbetet. Och sen ordet samsyn som du är inne på. Mm. Det gäller ju att den samsynen finns för platsens aktörer. Ja, så att målbilden är densamma. Mm. Så vi inte sitter på 4, 5 eller 6 olika målbilder. Och då, vilket man kanske har gjort ibland på vissa platser. Så det gäller ju också, jag återkommer till engagerade människor och som känner för platsen. Det är de som ska hjälpa till. Sen kan vi andra skapa möjligheter. Och... Men det betyder att du och dina medarbetare har en väldigt viktig roll här, att även på mindre platser ska bjuda upp till dans. Bjuda in till det här samtalet ifall man inte gör det själv. Och det kan ju vara allt från det lokala byarådet till större aktörer som här på Frövifors. Men att ni någonstans skapar det här samtalet som gör att man kan nå fram till den gemensamma bilden. För det är kanske den resan som är det svåra att få till ibland. Att alla vill, men ingen vet vem ska leda det här arbetet. Ska jag ta ett kliv fram eller är det någon annan som gör det? Och vilka ska vara med? Så där upplever jag just att det här lokala men även regionala samarbetet blir väldigt avgörande. Och det är jätteviktigt att det inte är bara ett projekt som är från nu och så tar slut, utan det lokala engagemanget, det måste finnas kvar och man måste se förändring och resultat i det vi gör ganska snabbt. Men också fort känna att jag engagerar mig i det här, då blir det ännu bättre. Det här är kul. Det här är bra för oss som bor här. Det är där jag tror att det här, precis som du och vi alla är inne på, det här övergripandet, alltså Örebro län som region, vad ska vi ha för identitet och position? Vi har så många starka enskilda varumärken i entreprenörskap i länet, men vi behöver sätta på flaggan också, eller här, paraplyt också. Mm. Ja, ni tänker väldigt, väldigt klokt måste jag säga. Och som du sa, när vi pratar besöksnäringsutveckling, just att bygga kedjor som hänger ihop. Med upplevelsen och besöksmålen är ju självklara. Men vad ska finnas runt omkring av transportlösningar och infrastruktur och tillgänglighet, mat och boende och de här hubbarna där man kanske utgår ifrån. Och det betyder att det är lätt att stirra sig blind på att det kanske ska vara ett större samhälle, men det behöver ju faktiskt inte vara. Det kan vara en ganska liten plats som utgör navet för att man sen ger sig ut i landskapet runt omkring, och då kan ju fler entreprenörer hänga på. Finns det ett boende så kanske man behöver mat och man behöver en aktivitet, man vill kunna hyra en cykel eller en kanot eller vad det är. Och så är man igång. Ja. Då säger jag tack så mycket till er för ett väldigt intressant samtal och tack för att ni ville vara med, och lycka till med det fortsatta arbetet nu med att utveckla Bergslagen mot framtiden.